Idag är det en sån här novemberdag när duggregnet ligger som en våt filt över en. När bilarna har dragit förbi och tystnaden lägger sig så blir allting som att det väntar inför en vila. Men ett projekt som man skulle kunna titta på är de här pallbockarna som jag köpte för några år sedan i plåt. Jag tror det kan vara det blåa varuhuset eller om det var Jula. Kommer inte, blå eller röda som jag brukar säga. Jag kommer inte ihåg exakt. De är smidiga för att man kan fälla ihop dem. Men varför ligger bockarna här ute då? Så här hopslängda och lite sneda. Jo, för att någon idiot bakom kameran fick för sig att de här tål nog mycket vikt och lassade på limträbalk på dem. Och tänkte att jag är försiktig och det är bara kortvarigt. Ja, sir. Det slutade ju med att de här benen, se här, att de överböjdes. Finns ingenting stopp. Och lägger jag vikt här på dem nu så bara sjunker de ihop totalt. Så att då blev jag sur. Slängde dem här. Fast det var totalt mitt fel att jag har inte använt dem till rätt saker. De här är jättebra att kunna lägga virke på eller en skiva eller någonting sånt och göra ett bord eller någonting sånt. Men jag tänkte att varför slänga någonting som går ändå kanske reparera? Jag kan ju bestämma helt enkelt. Vill jag svetsa fast dem i en fast position här nere eller vill jag svetsa på någon förstärkningsplåt som gör att de inte kan överböjas? Alltså man ska ju inte lägga ner för mycket tid på någonting som kostar. Det kan ha kostat 300 spänn för paret då. Men att slänga någonting på tippen som man ändå kan vi lägga en halvtimme på det. Behöver inte vara så snyggt heller. Det gula här har ju blivit solblekt med tiden. De står ut ändå så att det är ingenting som ska vara hur snyggt som helst. Hur hade ni gjort? Kommentera gärna det. Hade ni slängt dessa, köpt nya när ni behövde eller och bespara er att laga dessa eller ger ni på att laga dem? Nej, jag flyttar ner dem i garaget i alla fall så får vi se vad vi gör av dem. Nej men tjena, där är ni! Kul att ni hittat ner i garaget här så här mellandagarna. Jag står här och funderar lite på vad man ska göra nu. Nu har man vilat lite och samlat lite, kan man säga, lite krafter. Och det är ganska trevligt här nere i garaget. Men jag inser ju bara ju mer man är här nere hur mycket projekt man har igång. Och jag vet inte hur ni tänker med projekt och ska allting vara perfekt man gör eller ska det vara bättre att det blir gjort än ingenting alls? När jag ibland snöar in mig på saker då tänker man, tänk vad kul att göra allting så här perfekt. Det ska vara blankt och fint, putsat och omlackat och man gör en jättegrej. Och det är ju jättekul om man har tid att göra så på allting. Och känner jag kanske ibland att nej, det finns inte tid till allt. Bara att vara inne här i 5 minuter så ser man det här. Ja, moppen här som står. Ja, den har stått här ett år. Det ska bli jättekul att ta tag i den när jag känner för det. Ja, när känner jag för det då? Ja, inte nu i alla fall. Men någonting som stör mig är ju saker som står framme och tar plats under så lång tid. Ja, den där vill jag inte slänga ut för att då blir det inte bra. Men någonting annat jag liksom släpade in här för en månad sedan, det var de här pallbockarna som jag råkade överbelasta och ha sönder. Och jag sa att de här ska vi få fixa till havs. Ja, nu har de stått här nere. Det är kanske dags att fixa de här då. Och det gäller bara att lägga, vilken nivå ska jag lägga på de här? Först och främst är väl, tycker jag, att det ska bli att man helt enkelt liksom funktionen för det utseende.
Och medan jag står här nu så hör jag hur det pyser där borta. Och det är också en sån här sak som, som stör mig. Vi kanske får börja med att fixa ordning en sak inne eller på kompressorn. Läckande tryckluftsslangar. Vi börjar med den. Ja, de här är ju ganska bra att ha, rullarna och så vidare. Ger ju en bra längd i garaget. Men de börjar läcka. Jag hör att det pyser här. Och jag kan nog säga det, utan att tveka, att det är i den här som det läcker. Och varför det läcker är för att det beror på brist på tätning runt nippen. Och varför säger jag det här nu? Jo, alltså min kanal här nu, vad är det jag ska bjuda på? Ja, alltså stora projekt kanske är jättebra och jättekul att visa. Men det kanske är de vardagliga tingen i kombination med de stora som gör att det blir en bra helhet på det hela. Det här är väl så här typiskt på vardagliga ting. Sen hur mycket vi visar av det och sådana grejer. Men vi packar om den här, eller tätar om den. Så att den verkligen så att den slutar låta. Och sen sätter vi igång med pallbokarna. Ja, då börjar vi med att spänna upp den här. Istället. Så, vi ska ha en nyckel. 13. Nej du. Det var inte 13, det var faktiskt 14. Ja, den här har ju jag lekt med någon gång och trott att det ska bli tätt. Och det är både gängtejp och en gummipackning. Gängtejp och gummi. O-ring, det gick inte så bra. Jag ska ta och rensa där hållet. Nu kommer vi till så här jobbigt moment med handskar in och se jag hålla på med tejper. Det här är i stort sett omöjligt. Där istället. Nej, det här går inte. Jag måste ta någon. Det här är för pilligt. Skit. Ska vi se. Jag ska faktiskt testa en ny variant. Det är att jag gör en liten... Jag rullar en liten rulle istället för att lägga ut en platt. Så. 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 Stora problemet när man håller på med gängerna, det är att man att den korvar upp sig med gängan och bara flyttar sig inåt och tätar ingenting, utan man får inget bra grepp på den. Så. Varför kör hon den där? Så. Här är ganska skönt att stå i lugn och ro och fixa. Jag har ingenting som strular. Det är betydligt värre att stå och när man håller på med någonting och sen läcker saker. Man ska bara dra fast någonting och sen, eller blåsa bort någonting och sen stoppa på det så läcker det och kompressorn startas och man blir irriterad. Nu har man ju faktiskt tid till det här. Jag tror faktiskt inte det här blir bra. Jag får göra om det. Nej, det blev tätt.
Jag drar åt den också för att det inte... Jag har haft problemet med att man inte dragit åt den tillräckligt. Och då började den liksom... När den här flexar så gänger den ut sig och så börjar läcka den vägen. Så den måste ju sitta också. Skönt. Saker som inte läcker, som är tyst. Nu kan vi sätta igång med pallbockarna. Yes! Här ligger den. Lagom på bordet. Och det som är att när den är den här, den är lätt att veta, det är inga konstigheter. Men det är att den kan överböjas. Här var inte ett jätteglapp. Men den där är ganska... Den har fått sig en jädra tjoss. Då är det ju frågan. Är det värt att hålla på och göra den här ihopfällbar? Alltså den har fått så mycket bucklor och är böjd. Stålet är mjukt, stålet är ganska klent. Jag skulle nog säga att det är betydligt bättre. Och göra den här till fast. Man skulle ju kunna... Om man svetsar den fast så kan man ju... Precis. Vi behåller den här funktionen att kunna ihop dem. Men vi tar bort den där funktionen. Det är bra mycket fortare och vi får ett par ben som kan fungera till massor. Den här har ju redan liksom hål och förberett. Du kan sätta på några reglar eller någon skiva på om det står ute. Så att, ja, nej men vi tar och tittar på lite... Loppa där. Och sen en plåtbockverktyget. Vad 17 kan jag ha lagt? Sån grej då. Man städar och plockar överallt och vill få ordning på saken. Och sen, fast man vet exakt vad det är så vet man inte vad det är när man väl ska ha det. Så. Där har ju ingen som helst effekt. Jag försöker dremla där så att jag kan bara lägga in svets på bordet så enkelt som möjligt. Och till det då så ska vi ju ha den här minns jag nu att förra gången så störde jag mig på att den lät så fruktansvärt mycket. För den läckte. Och det är inte konstigt, den hade jag ju bara dragit på här. Så att vi gör en exakt likadan manöver nu här. Så har jag dessutom blivit gladare i framtiden. Glatt Fredrik, prata med när man håller på med skruvstädet. Ja, vi gör en likadan manöver på den där. Nej. Vi gör om.
Då så. Då var den tät också. Och varför kör jag då med tryckluft då? Jag har en Dremel också. För att jag tycker den är så jävla smidig. Sjukt smidig. Ja, det blir nog bra. Nu tar jag och plockar fram svetsen. Max. Det blir bra. Den här då. Jag har lite svårt att få en bra jordpunkt på den här. De har ju faktiskt ett ganska tjockt lager pulverlack och det är jättesvårt att komma igenom. Det blir inte så jättefint så att säga. Ja, nu fick jag dit den. Och för att göra den lite stabilare, jag inte kommer använda någon annan funktion, så bockar jag ner dem här. Så blir det som ett stöd även åt det här hållet, så att säga.
Oj. Börjar ta slut den där. Ja. Glansskallen Fredrik gjorde ju fel nu. Det är bara att göra om. Försöka få bort det där. Jag berättade precis för er att det är bra att behålla den här funktionen, att kunna öppna benen. Nu svetsade jag ju fast dem.
Jag vet inte hur ni har med den här Biltemas, men jag tycker att den käkar band som bara går sönder. Jag tycker den faktiskt suger. Så. Då ska vi bara nita. Då gör vi samma sak med den andra, och den här är ju den som är värst. Här står den. Som en slappig, jag vet inte vad. Helt oanvändbar. Ja, den har fått en riktig överbelastning kan man ju säga. Så jag försöker att slipa det här. Men då har ni ju sett den ena, så att behöver jag inte stå här och förklara. Yes, då står jag här med de här återbrukbara pallbockarna, helt enkelt. Bockarna. Lite färg på, som jag torkade i 30 minuter. Klarar i alla fall lite utomhustemperaturer. Och det är precis det de här ska göra. De här ska kunna stå ute. Det är liksom, det är ingenting fint eller någonting sånt, utan gör någonting som man kan använda det på ett bra, eller liksom ett sätt som passar den. Och att hålla på och plocka undan allting för att det kan bli blött. Självklart det är tråkigt om sakerna går sönder, men det här är simpla grejer i stål. Det ska ju inte liksom... Det spelar ingen roll om det kommer lite rost på det, men kan man skydda det så kan man skydda det. Jag har nog snackat. Det jag egentligen ville säga var med det här att det här är ett jättebra jobb till dig som funderar på att skaffa svets, eller liksom har en svets men inte kommer igång riktigt för man är så rädd för att försöka. Det behöver inte bli något snyggt.
Alltså ni såg ju säkert i videorna här nu tidigare hur det sprutade och spottade och sådana grejer. Jag kommer inte ihåg. Det var liksom färg emellan. Det var lite avstånd och sådana grejer. Men det duger. Alltså, jag drog till det. Du kan köra med vilken svett som helst. Pinnegas eller vad som helst. Nu har jag lite skyddsgas på den här om någon som undrar. Men det handlar liksom om att du ska få upp stålet så att det blir stabilt. Och jag är jättenöjd. Det här är bättre än vad det var liksom från början för att man hade gjort en demonterbar. Det struntar jag i. Vill man nu så fäller ihop benen bara liksom, och så ställer man in dem mot väggen. Liksom. Kan man luta dem mot väggen. In med dem. Så, packa ihop dem och så vidare. Eller som jag, låter dem vara framme. Nu står de här igen. Jag ska inte hålla på och larva mig. Ni ska få se på hur det ser ut helt enkelt. Så, det är resultatet. Och ni som undrar hur svetsarna blev så ser ni där svetsarna. Så. Ja, då är det här projektet slut. Jag ska väl sätta igång med lite andra projekt också. Ni kommer få se det om ni följer mig här på kanalen. Nu vet ni nog vad dessa ska. Jag ska stå där ute i snön. Så det så. Ha det! Hej!